cool country, Julina. Nu tar de femman. It's over. Hey, where can a guy get a heal around you? Alltså, hon vågar inte. Jag tänker dra i spaken innan. Jag tror den här träffar. Ja, det gjorde det. Nice. Ja, alltså, jag och mina minions har gjort jättemycket skada på. Vi ligger under med revives, men vi har fått väldigt bra damage från. Hey. Oh my god, det var en boss här! Lucas, det finns en guardian! Jag gick in i rummet och så bara helt plötsligt bara bakifrån, någon slog på mig. Oh fuck, vad jag blev rädd. Oh, jag har aldrig varit så rädd förut. Lucas, alltså. Jag fick ett dåligt.